Den 9 maj 1950 var den dag då Europeiska unionen föddes. Då förde Frankrikes utrikesminister Robert Schuman fram ett förslag om ett enat Europa för att bevara freden. Sedan 1985 firas Europadagen som en symbol för Europa som en enad politisk enhet. Men få europeer känner till den här dagen. Vi gav oss ut i Gävle för att se vad gävleborna kände till om Europadagen och europeiskt samarbete. Visste du att det var Europadagen den 9 maj? Nej, det visste jag inte. Alltså, jag hade ingen aning om det. Vad tycker du om europeiskt samarbete då? Jag tycker att det är bra. Europeiskt samarbete, alltså jag behöver sätta mig in lite mer i det. Jag tycker i och för sig att det låter bra, men jag är inte så insatt i det så att jag behöver väl lära mig lite mer om det. Finns det några speciella frågor som du tycker att man ska samarbeta med? Invandringen inom EU och sådär. Det är viktigt för alla människor liksom, utanför och innanför EU.